de skulle lösa alla sådana här konflikter som fideikommissen är. Det är en förlegad historia sedan flera hundra år tillbaka. Arrendebönder som brukat jorden utanför Kristianstad i generationer håller på att knäckas av dålig skörd. Men godsägaren Trolle Wachtmeister höjer deras avgifter. Och nu växer konflikten som har rötter i det gamla feodalsamhället. Fideikommisset, systemet där marken går i arv till den jordägande släktens äldsta son. Inkomster från egendomen har adeln rätt till. Något som brukar kallas för det sista adliga privilegiet. Byggnaderna har bönderna själva uppfört. Åkrarna har de själva röjt och dikat. Och bostadshusen har de moderniserat. Underhåller de inte husen måste de betala böter. Får de EU-bidrag ska en viss procent gå till greven. Det innebär att Lars Nilsson och andra arrendebönder som brukat marken i generationer måste anpassa sig till greve Hans Gabriel Trolle Wachtmeisters ständiga arrendehöjningar. Och Lars Nilsson har börjat misstro att han någonsin ska bli en fri man. Jag gick ju in i detta företaget med den förhoppningen att jag skulle vara en fri man, både jag och min fru skulle vara fria män och kunna överlämna det vi har skapat till våra barn och barnbarn. Den har ju grusats under åren och slår på regering. Ser inte den orättvisa som verkligen finns i samhället 2019. För flera av de bönder som arrenderar marken var förra sommarens torka en ren katastrof. Men när de bett greven om en 20% reducering av avgifterna fick de svaret att jordägarna inte tänker avstå något som de har rätt till. Och bönderna säger att deras framtid nu står på spel.